och välkomna till GTA! Hej ska det vara och välkommade Mount Chiliad versus You ifrån Gandalf Baggins. Baggins. Det här kan bli spännande. Nej men dra mig i röven. Vart fick du? Oj, hej då Ragge! jag fick ingen boost. Ragge åkte ut direkt, jag vet inte vad som hände där. Gud vad trångt det är! Ja. Man slipper ju så... Ja. Slipper som fan och det finns ingen plats att köra om. Nej. Ah! Men, vart ligger du? Woo! Längst fram med vocka. Ah! Med vockan. Aha. Ja, ah, där jag ser dig. I see you. Jag har kuster bakom mig och sen är väl du bakom kuster inte? Nej men. Jag är precis i webben på det. Här kommer jag. Oh! Hej hej hej. Inte krockas med kuster. Nej, inte med flit i alla fall. Nu kommer hela kvarteret. Ja. Åh, oh, herregud. Alla slipper ju på varandra. Det går jättefort. Slipper på mig här nu då? Ja, visst. Åh! Oh! Ja, what the fuck? Jag snurrade. Var du på curbsen? Ja, kanske. Ja. Ah, tiger! Kör fortare för fan! Jag fick ju bromsa. Tvärnita för att inte köra på han. Jag fattar inte, för jag kan inte. Jag kan inte. Jag kan inte slippa på en för långt fram. Ja, för jag slippa på tigen, men jag kunde inte köra om för det fanns ingen plats. Jag fick bromsa istället, för så snäll är jag. Och här blir det tajt. Uh-oh. Oj, hej då. Vockan. Klarar han sig på vägen? Jag vet inte. Wow, jaha. Var nog tur att det var en sån där. Klarar du dig? Ja, men det var någon annan som inte klarade sig. Jag vet inte vem det var. Nej, okej. Någon du knuffade ut kanske. Kanske inte riktigt med mening dock. Det, jag tror inte att det var så, men okej. Nej. You never know. You never know. Stod det någon tid på den här? 6 minuter, vad stod det inte då? Jag vet faktiskt inte. Jag för mig det stod 5-6 minuter, jag har glömt vad det stod. Men det var något sånt. Ja, det beror på... Kör inte in i ditt lilla aberkanaber. Vi har kört hälften typ. Oj, redan? Ja, ta med tusan. Typ i alla fall. Jag har en känsla att vi ska ner för hela Chiliad. Förmodligen. Fan, vad bra racen så länge, Gandalf. Ja, det var coolt med att man inte är ute i luften, att det faktiskt finns saker på sidorna. Ja, att det är verkligen berg hela tiden. Ja, I like a lot. Men när man är så här många som vi var idag, var ju 15 pers. Ja. Så hade jag nog, oj, uppskattat någon kontakt. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, det var Figer som flög ut. Han är före mig nu igen. Okej. Jaha. Råkar dutta. Vem det nu än är. Ja, det är okej. Hampus råkar dutta på mig där, så det... Köster. Hampus, här upp. Nej, snälla. Åh! Vilken jävla tur du har det. Såg du den där? Ja, jag såg hur du landade. Ja, jag hoppar snett. Jag hoppar bara med 2 hjul på rampen. Och gud vad tajt det var här. Här är det tajt. Här var det väldigt tajt. Fan, Figer har samma färg på sin bil som oss. Men han har guld i guldskimmer typ. Ja, guldpearl. Ja, för jag såg den förut. Så bara, ja men den är likadan som våran. Och sen, bara, nej nu har den en annan färg. Det var lite udda. Ja, weird. Weird. Det var det där med 5-6 minuter. Jag tar nog tillbaka det. Ja. Det var nog något annat jag såg. Det eller så hittade jag bara på det. Det är 10 checkpoints kvar nu. Fan också. Jag som bettade på vackan, ja. Det gjorde du, ja. Ja. Ja, säg inte för mycket. Han kanske kommer i slutet där. Ja, jo, det vet jag ju inte. Jag känner att jag har inte riktigt tid. Och... Nu har jag tid. Nej, han ligger 10, 20 sekunder efter. Åh, herremiskapen. Han har flygit ut för många gånger! Shit, vad jag fastnade i dig där! Ja, du är som en hund. Jag skulle hoppa förbi... Jag skulle åka till höger om dig. Ja, och sen fastna i som fan. Ja, nu kommer tiger bakom dig där. Ja, ja. Fan, vilken slip du får på mig där. Ja, kan jag hoppa över? Nej! Fan, jag trodde det var mer nedförsbacke. Jag tänkte hoppa över det. Nu spottar jag överallt här i exaltationen. Du spottar på mig så går det bra. Ja, jo. Oj. Fan. Bilarna bara hugger tag i varandra som det.
Ja. Ah, nej, nej. Nej, det var ingen som klarade det där. Jo, det var det. Jag klarade det. Och Kosterberg klarade det. Ja, du körde ut mig. Nej, det var Tiger. Ja, det var likadant. Jag säger att det var du. Ja, det var nog jag. Det tror jag också att det var. Nu kommer ju fucking fyra bara för det. Ja, men du får väl hoppa in före Tiger då. Så här kan det se ut när man står och väntar på en ny race-playlist. Då kan det se ut ungefär så här. Och så var vi tillbaka med ett fister-race. Vad roligt inlägg du gjorde där mitt emellan där. Ja, vad tack. Vad höll ni på med? Nej, det var en liten fight-scene var det. Ja, cool. Ja, det var skoj. Fister-race är det då? Ja, du har fister. Ja, det hade jag faktiskt. Ja, men jag sa ju det. Jag hade den i sista sekund hittade den. Jaha, det var väldigt många som inte tog fister. Ja, jag vet inte när jag fixade och styrde med det här. Om det var väldigt tidigt i... oj. Jag krockade. Så jag vet inte hur pimpad den här är. Jaha, du tänker så. Ja. Men den måste... Åh, oh, gud! Du tänker att den måste vara fullpimpad. Shit! Ja, det jag tänker jag. Fick du inte den? Ja, jäklar vad man lättar. Jag hade blivit påkörd i röven när jag skulle åka tillbaka så att jag kom aldrig fram. Jaha, det blev en sån. Ja, det är ingen fara. Nu ligger jag 2 timmar bakom er. Så det är den kom ju så pass... Ja, det var 2,5 mil det här racet, så det är nog lugnt. Det är det, ja. Ja. Inte om det inte blir någon mer chokepoint så är det nog inte så jävla lugnt. Nej, men du vet, det går så jäkla fort snurra någon så är du ju fattig. Det jag skulle säga det var att den här bilen kom så pass sent. Ja, att jag borde låsta upp allting. Ja, precis. Borde låsta upp. Fan, det är ketchup på. Vad otrevligt. Alltså? Ja, gud shit, vad sakta det går. Shit, vad mycket gupp där i backen! Alltså, ja. Den här bilen hoppar ju mer än vad den åker nu på backen här ju. Ja, oja, det gör det. I och med att det går så snabbt med den. Ja. Man är mycket i luften. Det här är ju fjantigt. Ja, ketchup hade jag inte velat haft på, känner jag. Nej. Det blir liksom ingen curb boost när man ligger rätta då. Nej, det är sant. Det blir lite mer lika för alla då. Om man... Alltså, det blir mer jämnt bland folket, om man säger så, i racen. Ja, men precis. Det lika blir det ju om man inte har det. Lika förutsättningar. Det blir det dessvärre inte ifall inte alla har samma bil dock. Nej, det var många som inte tog fister, såg jag. Ja. Oh. Fast det hette ju fister-race. Ja, det gjorde det kanske. Testa med fister, såg jag i alla fall. Ja, men det heter Vissos fister-race. Ah. Eller vad han nu hette. Jag ser inte, jag har siffror i vägen där. Shit! Det var också hans första race, såg det i mejlet. Okej. Okay. Man kan ju skicka in mejl om man vill till chris.bippit@gmail.com, sina race. Det kan man göra. Så kör vi dem om de är bra. Ja, då efterfrågar vi välplanerade race, testade med custom eller icke-custom, bara så att de är välplanerade. Och vad kan man skriva då i beskrivningen vad det ska vara för någonting? Och upplåst för 30 spelare. Jajamän. För att gör man en playlist med, säg, 30 race och ett race är för max 8, då blir alla max 8. Det är så jävla konstigt att det är så. Det är för att de vet väl inte hur de ska göra för att kasta ut de som blir över. Nu vart jag snurrad här. Fuck. Jag såg det. Dra åt helvete vad du snurrade. Ja, jag vart intryckt i en sån där liten stolpe på bron. Uh-oh. Här ska vi nog ta och lugna ner oss lite, tror jag. Ja, den här kurvan är farlig. Det vet vi, för här kör vi ganska ofta. Ja, det gör jag faktiskt. Och jäklar, vilken lagspike jag fick. Jag fick också det, så du var inte ensam. Jaha, okej. Okay. Ja, men då var det... Åh, något i racer då! Där får jag rätt ut i bussen. Ja, jag snurrade och 3 andra gjorde samma sak. Ja, jag får rätt upp på berget. Det var du och 2 andra också. Jaha, okej. Okay. Det var 2-3 stycken som jag tittade bak precis då. Ja, jäklar vad det for. Som flög. Ja, du såg. Ja, jag såg det. Ja, det var tråkigt. Det gillar inte att de här kurvorna när vi kör... Shit, vad jag blåst om Hampus. De här kurvorna. Nej, precis. Där, för då blir det... Och jag är ju inte så jävla van vid att köra med den här heller, så jag vet ju inte riktigt hur man ska köra. Den enda gången jag kör med den här, det är ju i race. Det är ju inte så att jag sitter och leker med den här i...
off-cam i free mode. Nej. Så att det... Nej. Oh! Så att jag är lite osäker. Fan, nej, jag åkte på 2 hjul. Det var långt där reset var. Ja, vi kom ju fram till det. Fast vi har kört väldigt långt redan. Det har vi gjort faktiskt. Men det är för att det går så jäkla fort hela tiden. Så in i helvete, nu ligger du 3 redan. Ja. Det är för att jag har catchat mig fram hela tiden. Nej, men Ragge, vad gör du? Såg du det där? Nej, jag tittar inte bak där. Han svängde in precis framför mig så han blev snurrad. Ja. Det är ju catch-up här, så att vi kommer ju ingen vart liksom. Nej, precis. Ja, för så fort man kommer hit då slutar det curb boost då. Jajamän. Om inte, ja. Om, ja. När man byter plats här. Ja, då börjar det lite då. Det här är ju sjukt. Väldigt lika det här nu. Och här kommer en tråkig kurva. Eller en jobbig kurva. Det vet jag. Jag saktar det ganska hårt. Ja, det kommer en till här. Det är sand på vägen här. Här kan man snurra. Det vill jag inte göra. Nej. I know that kurva. Ja. Oh! Jag håller på att köra rätt in i stolpen. Ja. Det var nog fler som gjorde det. God, vilken kurva där du. Det var det. Fan, den ketchupen alltså. Ketchupen. Utan ketchupen så hade inte ni sett mig. Nej. Nej. Kolla, alla 4 bara kommer ifatt mig samtidigt nu. Ja. Ho, Ragge, ditt... Jävlar vad ni åkte ut båda 2. Fucking, det var så jävla onödigt, Ragge. Ja, så jävla dåligt på att köra, det är det. Ja, men för helvete, det fanns liksom... Det fanns ingen mening med att du skulle trycka in oss i väggen där. Varför? Trycka in sig själv också i väggen. Fucking shit, alltså. Det var ju raksträcka, alla låg bredvid varandra. Ja, och sen... Bup. Är du sagt... Nej, det var Tiger som kom i full jävla kareta här. Helvete bak nu för... Var det slip också? Ja, det var det. Åh, jävlar, ja, nu ska vi in här. Åh, gud vad det inte svänger. Ja, Nej, jag kommer inte igenom här. Få bromsa in ganska hårt här, tror jag. Ja, jag åkte ju igenom construction placen där. Jaha. Men så skulle jag åka igenom staketet och så kommer jag inte igenom. Uh-oh. Akta här. Åh, jävlar! Åh, vad det inte svänger! Eller bromsar, jag slippar där. Satfläsk vad jag får ut i skogen. Helvete, jag flög. Och nu är det bara någon checkpoint kvar. Var du tvungen att åka ut nu? Jag säger, var han tvungen att trycka ut mig ur vägen? Nu ligger jag så jävla långt efter bara det. Du ligger före mig. Jo, det är ju inte riktigt mitt fel dock. Nej, I'm just telling you. Holy shit! Nu kommer du åka före mig där. Åkte du ut? Ja, burpade. Ja. Ja, nej, fan, får hoppa över till Voice och snacka här med Ragge. Det vet jag inte om vi... Oj, nu gick de i mål allihop där. Ja, det är inte jag. Fan också! Vart är du då? Ja, där var du. Jävla onödigt. Ta en paus, så kan jag skälla på Ragge lite. Ja, det tycker jag. Swiped hette det här racet. Man kunde bli påkörd ifrån sidan eller utknuffad stod det, så att Ragge satt ju inte i någon voice-kanal. Ska vi putta det på? Det skulle du kunna. Vänster eller höger? Vänster! I know you by now. Jag var på höger sida redan. Ja, jag förstod nästan det. Oj, oj! Jaha, wow. I see. Nu fattar jag varför det... Vad gör du? Ja, fan, vad hände där? Värsta tattarsladden. Hej då, Hampus! Nej, jag kom inte över hoppet! Nej, jag trodde det var någon annan som inte gjorde det också. Nej, men vad är det här? Jag kom inte över! Ska jag behöva seriöst vända och åka tillbaka och ta fart? Nej. Det tror jag inte. Det tror jag, för jag är inte ens nära att komma över. Men är det för att du har ketchup? Eller vad? Men jag ligger ju 10. Ja, det vet inte jag. Helvete, vad är det här nu då? Det gick ju bra för alla andra. Ja.
typ. Åh, jag tog typ dubbla hastigheten, eller dubbla startsträckan. Då var det precis att jag kom över. Hade vi kört ett varv så hade jag vunnit. Ja, nu hade jag varit DNF då. För nu är jag, nu är jag 40 sekunder bakom. Okej. Okay. Det här har inte varit min dag idag, inte. Nej, det har det inte varit. Nej, det har det inte varit. Nu ska vi se om jag kommer över nu då. Eftersom jag har catchat på. Ja. Då gör du nog inte det. Nej, det gör jag inte. Du gör inte det? Nej, jag catchar på så kommer man inte över. Var det meningen att man skulle ha custom? Det vet jag inte. Jag kommer inte över nu heller. Huh. Ja, jag fick åka tillbaka innan kurvan och ta fart. Ja, hade, som sagt, hade det varit ett varv, då hade jag vunnit. Ja, men du kan ju ta det som en vinst. Det ska ju inte vara meningen att man varken, du vet... Nej, det stod någon kontakt eller någon custom på... Stod det då? Nej, jag kom inte över. Nej, jag såg det. Du får åka tillbaka innan kurvan. Jag gjorde det! Jag åkte tillbaka innan kurvan! Jaha! Det här var ett av de konstigaste misslyckade racen han har skickat in faktiskt. Ja, det där var lite märkligt måste jag säga. Jag tror att det blir så här eftersom han kör dem själv. Och då är det svårt att veta. Om du förstår vad jag menar. Ja, absolut. Eftersom man kan inte testa ketchup då. Nej, fast nu har du ingen ketchup. Det hoppas jag inte. Jag kommer inte över nu eller? Du gör inte det? Nej, men vad fan? Ja, nu är jag tillbaks långt över kurvan och ut på plattformen. Och du kommer ändå inte över? Nej. Ja, men vad fan? Nu, det här var... Ja, ett varv jag hade vunnit. Två varv jag kommer tia för att jag inte kommer över hoppet. Nu kommer DNF. Ja, det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp. Och så kan ni få klicka på knapparna på skärmen också. Så kommer vi att höras imorgon! Hej då! Hej då!